Här kommer hela Circle Line. Då kan jag ta från B-delen bara för att ge några grepp. Det kommer vara mer detsamma i fingrarna, kringsättningen, men höjer upp här. Så man har liksom det här greppet. Skriver ringfingret, lägger på den här dit. Så skriver man med ringfingret dit, lägger på pekfingret. Och tillbaka. Det är det som är hela den delen. Så ett ackord på slutet. Det kommer vara den här. Den 8-7-6-0. Så, men jag spelar hela sången från begynnelsen.